Ursäkta, kom och snacka med nästa gubbe. Jag fick en spik i foten på bygget i morse. Spik i foten? Du spik i foten! Jag spik i foten, ja. Du spik i foten! Spik i foten! Spik i foten? Du kommer här med spik i foten, du. Vilka damer på franska revolutionen, nu. Då gjorde de processen kort med adelsmännen, nu. De högg huvuden av dem som limpskivor bara så här. Tjock, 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 tjock. De skulle vara jävligt glada om de hade haft en spik i foten.